Det tummas på kvalitet för att det ska göras besparingar. Besparingar i form av personalnedskärningar, besparingar i form av mat i skolorna. Det är för mig helt obegripligt 2018 att vi kan tänka så. För det kommer inte att drabba dem som har mest, utan det kommer att drabba dem som redan är på knäna. Liksom. Och just de här jävla orättvisorna, det är någonting som jag verkligen hatar. Vi måste hjälpas åt nu. Att se till att en sån som Kristersson inte får något att säga till om. Privatiseringsjakten som Moderaterna och Kristersson för, det kommer att skapa klyftor i samhället och det är helt fel. Jag blir frustrerad och arg. Bensin, mat kostar lika mycket för alla. Och då kan vi inte ha de här klyftorna. Kristersson, han skiter i oss. De är inget arbetarparti och kommer aldrig vara det. Det är för jävligt. Om man tittar i de här tidningsurklipporna, det står ju att man mer eller mindre har rea ut saker och ting och att folk gör jättevinster. Nej, vi kan inte låta toppen ta allting för oss. För då kommer det att gå åt skogen. Det ska vara en trygghet att vi ska ha samhällstjänster som finns där när vi behöver dem. Och vi ska kunna ta del av dem oavsett vad vi har i plånboken. Är de Sverigedemokraterna och Moderaterna tar upp makten? De kommer försämra för mig. Och jag vet inte hur mina barns framtid ser ut. Om de kommer till makten.